konstföreningen. Så varsågod, ordet är ditt. Tack. Ja, som Katarina sa så är vi en väldigt gammal förening. Vi grundades som förbund 1973. Och det vi gör det är att vi stöttar konstföreningar och våra medlemmar. Det är allt från självorganiserade grupper till traditionella konstföreningar och konstnärsdrivna föreningar. Så att det är en väldigt stor spännvidd mellan de här olika föreningarna. Vi har ungefär 700 medlemmar idag. Och vi har precis som vi hörde tidigare så har vi också funderat mycket över det här med mångfald, begreppet mångfald såklart. När jag började så var det redan bestämt att vi skulle jobba med mångfald. Och vi insåg ganska snabbt i det arbetet att våra medlemmar väldigt gärna ville jobba just med de här nyanlända som fanns. Och det beror ju på att många av våra medlemmar befinner sig på landsbygden och mötte det här problemet i sin vardag och kände en väldigt, väldigt stark vilja att kunna bidra till integration i sitt föreningsarbete, men visste inte riktigt hur de skulle kunna göra. Vi började med att ha några utbildningar. Vi gjorde bland annat en stor utbildning tillsammans med Riksutställningar. Och när Caroline träffade Ola, då var vi redan på banan med det och letade lite grann med ljus och lykta efter ett sätt att kunna hjälpa våra medlemmar att omsätta de här idéerna som vi hade presenterat i praktiken. Och när vi fick höra om det här projektet så såg vi ett fantastiskt tillfälle för oss att liksom docka in i deras projekt och skapa ett systerprojekt som både kunde stötta konsten att delta i det här arbetet med att gå nationellt, eftersom vi är en nationell organisation och de konstföreningarna som finns på mindre orter runt om i Sverige har ju ofta stenkoll på konst- och kulturlivet där och vilka konstnärer som befinner sig där. Och det betyder att de både kan rapportera in om konstnärer, informera konstnärer att det här projektet finns, men också bidra med sina nätverk till de konstnärerna som de bjuder in. Vi tog fram en projektidé och återkopplade till Ola och till Postkodstiftelsen och är otroligt tacksamma för att de tyckte att det här var en bra idé och att vi fick skapa det här systerprojektet i anslutning till deras projekt. Vårt projekt det innefattar 20 konstföreningar över hela landet. Det var fulltecknat redan innan det startade och vi hade kö av konstföreningar som ville vara med. Varje konstförening äger sitt egen del av projektet. De får alltså skapa det projekt eller den utställning eller den verksamhet de vill. Det enda som vi kräver är att de engagerar minst en konstnär ur konsten att delta. Och på det sättet så kommer det att bli 20 platser runt om i Sverige som får separatutställningar, grupputställningar och andra arrangemang med de här konstnärerna. Vi kommer sen att avsluta projektet med en konferensdag där vi kommer att samla de här erfarenheterna och lyfta fram föreläsare som kan problematisera de problem och de frågor som kommer upp under arbetets gång. Och till den här konferensdagen är alla välkomna. Jag vet inte hur lång många minuter jag hade varit. Ja, bra. Så att vi har precis startat nu och så kommer vi att köra det här över hela landet och det är i full gång. Vi är också otroligt glada att Anthony Meiran som är här idag och som har varit med och presenterat också är del i vårt projekt. Så på det sättet har vi också kunnat få liksom docka in i konsten att delta. Eftersom han har varit aktiv i det projektet så har han väldigt god kännedom. Och där är alla de här problemen som vi har hört om tidigare. Det här med tolkning och det finns väldigt många saker som är gemensamma. Jag kan också säga att det här Katarina, det du sa med konstnärers försörjning. I stora städer där det finns många institutioner och det finns ett rikt konstliv så är det en större möjlighet att försörja sig. Men på små orter är det ju väldigt, väldigt svårt. Så att, jag har fått ljud, tack. Jätteintressant att höra. Ska se om vi har någon minut kvar här. Så jag tänkte, det är ju hemskt kul att det har blivit ett systerprojekt från arrangörshåll också. Sen tänkte jag flika, ibland så upplever jag att en liten ort som konstnär kan det vara, som finns större möjligheter ibland på en liten ort.
nätverk? Ja, alltså nätverken, man har ju närmare till alla nätverk som finns på något sätt och få kontakter och så. Och det kan vi se när vi har tittat på, alltså många platser ute i landet har jag flyktingförläggningar. Och det enorma intresset som var när vi gick ut och sa att våra tema skulle vara mångfald just för att kunna hitta vägar att ta del i integrationsarbetet på små orter där man kände att det här är någonting som vi måste ta tag i och hjälpa till med, men man inte riktigt visste hur. Kan du ge en bild av ett konkret, har ni kommit så långt så att du skulle kunna ge oss bild av ett av de här 20 projekten? Någon... Tyvärr inte i detalj. Alltså det är ju tror att de kommer, vad tror du för väg de kommer ta? Är det en traditionell utställning? Eller... Det kommer att vara väldigt mycket olika. Alltså vi har ju konstföreningar från Kiruna konstnärsgille i norr till Skånes konstförening i söder som jobbar med det här. Och det är ju väldigt olika. Det finns traditionella konstföreningar men också självorganiserade unga konstföreningar som jobbar med samtidskonst och mycket performance och andra uttryck än vad man tänker i de traditionella konstföreningarna. Så att det...